Ja, men så mycket folk. Jättekul. Välkomna till Globala torget. Den del av bokmässan där de verkligt, verkligt, verkligt viktiga samtalen förs om de viktigaste, viktigaste frågorna. 100 samtal för en bättre värld. Globala torget är som ett nätverk av ungefär 50 svenska organisationer som på ett eller annat sätt jobbar för att göra världen lite bättre. Och hela det här arrangemanget samordnas då av Olof Palmes internationella center med stöd från Sida. Och vi har ju varit digitala några år, så att det här känns helt otroligt att vi nu får vara tillbaka i liksom live och träffa människor igen, inte stå i en tom lokal och hålla föredrag och seminarier, utan precis så här som det ska vara på en äkta bokmässa. Massor av folk, brus runt omkring, saker som händer, och mitt i detta kloka, viktiga samtal. Vi har ju gjort kanske till en liten tradition också att plocka in utrikeskorrespondenter som kommer och pratar för oss lite grann, som ju har de här öronen, ögonen ute i världen, som kan föra till oss här hemma vad de ser och upplever där de är. Så att nu kommer vi om bara några sekunder att få träffa Cecilia Udén, och som vi presenterar aktuellt, genuint och viktigt med Sveriges främsta utrikeskorrespondent. Och du ska hålla dig till att prata framförallt om Iran. Så är ju händer saker som är ganska hemska så att säga. Men kanske lite hoppfulla också. Så kör hårt, Cecilia! Eller jo, jag skulle inte alls ha skakat på huvudet, för lite hoppfullt är det ju när så oerhört många människor ger sig ut på gatorna med risk för livet för att protestera, som nu sker i Iran sen i fredags. Och för de som mot förmodan inte vet vad som hände då, så ska jag berätta att en ung kvinna, 22 år gammal, från iranska Kurdistan, hon heter Mahsa Rina Amini. Hon avled på ett sjukhus i Teheran i fredags efter att ha legat i koma i flera dagar. Hon hade gripits av moralpolisen, eller sedlighetspolisen som den också kallas, och de hade med största sannolikhet misshandlat henne med hårda slag mot huvudet. Det finns rapporter om att när hon låg i sjukhussängen så blödde det ur örat. Här är en bild på henne när hon ligger i sjukhussängen och man ser inte liksom örat. Och en annan bild på henne innan hon greps och avled. Sen i fredags då började protester utanför sjukhuset, och sen spred sig protesterna ganska snabbt till iranska Kurdistan. Hon var från Kurdistan, och i alla de stora städerna i iranska Kurdistan så gick folk ut på gatorna, och hon begravdes sen under lördagen. Och då i begravningståget så tog kvinnor av sig sina sjalar och ropade död åt diktatorn. Det kommer snart en sån filmsnutt här som ni kan se. Men protesterna har spridit sig över hela landet. Och nu har det gått snart 6 dagar. Och nu är många oroliga för hur regimen ska reagera. För att man har inte reagerat med så stor kraft och brutalitet som är vanligt. Vilket sannolikt beror på att hela nationen, hela Iran är chockad. Här är begravningen. Här tar de av sig sina sjalar, de flesta kvinnor, och ropar död åt diktatorn. Det här är alltså i hennes hemstad i iranska Kurdistan. Men sannolikt så beror det på att hela nationen är chockad, att det är därför man inte har slagit till med så stark kraft som är vanligt under protester i Iran. Det verkar som om regimen inte riktigt vet hur den ska hantera den här situationen.
Sedlighetspolisen har naturligtvis förnekat att hon skulle ha blivit misshandlad, utan sa att hon hade fått en hjärtattack, vilket hennes familj säger är osannolikt och i stort sett omöjligt. Hon var en frisk 22-åring. Sen har man försökt påstå att hon var en kurdisk terrorist och att hon hade andra sjukdomar innan hon greps. Det här bestrider familjen, och pappan berättade i natt, hörde jag det på BBC i en intervju, så sa han att när de fick tillbaka kroppen så var den svept, så att han fick inte se hur hon såg ut förutom ansiktet. Och han misstänkte att hon hade fått väldigt hårda slag mot huvudet som gjorde att hon avled. Men det här har lett till att Iran befinner sig i ett chocktillstånd, och det är svårt för regimen att beskylla kvinnor som sliter av sig sjalen för att vara huliganer och utländska agenter, för att det här är väldigt spontana protester som nu äger rum. Naturligtvis så säger regimen att detta utnyttjas och exploateras av västvärlden framförallt. Men det har ändå varit svårhanterligt. Det är lättare om det är bränsleprisprotester eller politiska protester, så är det lättare att säga att det här är utländska agenter som har startat detta. Det är mycket svårare nu när det finns en tydlig orsak till protesterna. Och det vi har sett nu under de senaste dagarna är oerhört modiga unga människor framförallt. Det här är en video, men det syns kanske inte riktigt, men jag kan berätta om den. Det var i förrgår natt en sorts lägereld som man såg i centralt i en stad. Och ja, där ser ni kvinnan. Hon dansar in mot den här lägerelden i vita kläder, håret utsläppt, vilket ju är ett lagbrott, och sen kastar hon sin sjal i elden, och så kommer andra kvinnor efter och gör samma sak. Sen finns det en annan filmsnutt som jag tror ni kommer att se här också. Och det är en ung kvinna som klättrar upp på ett elskåp, sätter sig där och börjar klippa av sig håret inför en enorm folkmassa med, av män och kvinnor, framförallt unga. Och de börjar applådera och jubla medan hon klipper av sig håret. Och så ropar de död åt diktatorn, Margbar diktator på persiska. Ja, det här är begravningen här igen. Men snart kommer den filmsekvensen, tror jag. Och det här, många säger att det här är, saknar motstycke i Iran. De protester som äger rum nu är inte, det liknar ingenting annat. Eftersom tidigare protester inte har handlat uteslutande om kvinnor. Nu har det naturligtvis utvecklats till att handla om politik och handla om den islamiska republiken och även om matpriser och så vidare. Men det har börjat som en protest mot att en kvinna dödas för att hon inte har sjalen tillräckligt hårt knuten runt hakan. Och därför säger många att det här är någonting helt nytt. Det här är någonting som vi inte har sett tidigare i Iran. Och antalet människor som är ute och protesterar är lika många, sägs det. Det kan vi ju inte verifiera, och det är väldigt få utländska journalister i Iran. Men det sägs att det är nästan lika många eller ännu fler än det var 2019 under den stora protestvågen. Och därför finns det många som hoppas att det här ska kunna leda till en förändring, medan andra, möjligen nyktrare analytiker, säger att det finns inget som tyder på att regimen inte återigen kommer att använda hela sin brutala kraft för att slå ner denna protest. Och det har vi ju sett tidigare. Sent igår kväll fick jag ett sms från en ung man som jag känner i Teheran, där han skrev: nu har de klippt av internet, nu kan jag bara skicka sms till dig. Jag kommer inte åt Instagram, jag kommer inte åt Twitter,
Jag kan inte gå ut på nätet. Jag kan inte ladda ner videofilmer. Och sen sa han, då vet vi att en massaker är i görningen, eftersom det är då man klipper av internet. Och det var likadant 2019. En oerhört kuslig påminnelse om vad det är som kan hända i Iran när regimen känner sig hotad. Och det här är en ung man som har försett mig med flera av de här videoklippen, eller kontinuerligt uppdaterat mig och skickat också videoklipp. Han har inte tagit dem själv, utan det här är ju sånt som ligger ute på nätet i Iran. Och också han skickade mig i förrgår ett klipp där man ser unga människor som med dödsförakt bara rör sig framåt, rusar fram mot en polispiké med blåljus så att den tvingas backa. Och då uppstår naturligtvis ett enormt jubel bland alla dessa unga människor att de har lyckats skrämma iväg säkerhetsstyrkorna. Likadant ett annat klipp där man ser unga människor som går fram mot kravallpolis som har sköldar så att de måste backa. Och allt detta gör ju att de som är, alltså unga människor, känner sig modigare av att se varandra, av att se de här videoklippen, och de sprids på internet. Men när man klipper av internet så kan man inte längre sprida den här typen av videoklipp, och då vet man inte riktigt vad som händer med modet. Men det vi har sett hittills har alltså varit ett oerhört mod bland dessa unga människor som ju i stort sett allihop kommer ihåg vad som hände 2019 när det sägs att 1500 människor dödades i sammandrabbningar med säkerhetsstyrkor. Hittills nu den här gången så har det rapporterats om 10 dödsfall, och det är då som sagt många som undrar, varför slår de inte till hårdare? Och det är kanske det vi kommer att få se nu under de närmaste dagarna. Några ord om sedlighetspolisen. Det är alltså en styrka som har till uppgift att se till att samhället är dygdigt och att man ska liksom motverka synd. Och då kör de omkring i minibussar på stan. Den här sedlighetspoliten heter Gasht Irshad på persiska. Och det står Gasht Irshad på deras minibussar. De kör omkring och plockar upp unga tjejer framförallt. Men också unga män som har gjort någonting opassande. Spelat för hög musik eller har kanske en konstig frisyr. Men det är framförallt unga kvinnor som inte täcker håret eller som kanske har för korta byxor, har jag också varit med om. För att jag försökte en gång när jag var i Iran att bli gripen själv av sedlighetspolisen. För att jag ville göra ett reportage om de som satt där inne i den här lilla minibussen och grät. För det såg jag från gatan. De hade parkerat den här bussen och så haffade de olika tjejer, och då tittade jag in i den här bussen och såg att längst bak satt en ung kvinna, och jag hade sett när hon greps. Hon kom ut från, jag tror att hon gick på en konstskola. Hon hade ett stort ark under armen, kanske en mapp med sina målningar eller något sånt. Och hon hade, det var egentligen inget fel på hennes sjal, den täckte håret, men hon hade långbyxor som visade lite för mycket av benen. Alltså de gick inte hela vägen ner till foten. Jag tror att det var därför hon greps. Men hon satt i den här minibussen och grät, och jag ville inget hellre än att hamna där för att kunna skildra detta, vad som händer när de tas till polisstationen och blir uppläxade. För det är det som sedlighetspolisen ska göra. De ska liksom uppfostra och tala om hur viktigt det är att följa de islamiska reglerna, alltså deras tolkning av islamiska regler. Och så då gick jag där, och till saken hör att man ska heller inte ha för färgglada kläder på sig, utan man ska helst vara klädd i svart, brunt, grått, mörkblått. Och jag kom
till den här minibussen, till den här gathörnan, iklädd knallorangea kläder. Jag var liksom heltäckt, och det var en lång sån här skjorta, för man måste ha en kappa eller en långskjorta som går ner nästan till knäna. Och jag hade sjal på huvudet. Men den orangea färgen borde ha gjort att de tyckte att jag inte var riktigt lämplig. Så att jag gick där fram och tillbaka, marscherade liksom, så att de skulle se mig ordentligt. Och där stod två kvinnor i svart chador och tittade lite på mig. Och sen till slut när de inte grep mig så gick jag fram och sa: men ska ni inte gripa mig? Jag är ju liksom klädd i orangea färger. Och då tittade de på mig och sa: nej, men nej, du är okej. Och jag blev väldigt besviken, så jag frågade min översättare. Jag kan inte farsi, så att jag vände mig till min översättare och frågade: är det inte konstigt att de inte griper mig när jag går här liksom helt mitt framför näsan på dem i orangea, knallorangea kläder? Och då tittade han lite medlidsamt på mig och la handen på min axel och så sa han: nej, men du vet att de griper bara ganska unga kvinnor. Så var det med det. Jag fick inte göra det reportaget, och jag var inte tillräckligt ung för att hamna hos Gasht Irshad i den här bussen. Men det som nu händer är naturligtvis oerhört allvarligt, och vi vet inte hur det kommer att sluta. Strax innan den här olyckliga händelsen, när Mahsa Jina Amini dog i fredags, så gick det väldigt mycket rykten om att Ayatollah Khamenei låg på dödsbädden eller var så allvarligt sjuk att han inte skulle klara sig mycket längre till. Så att då började alla redaktioner över hela världen skriva dödsrunor och vara beredda på att snart kommer han att dö, och då kommer vi att få analysera vad som ska hända i Iran efter Ayatollahs död. Han har suttit som högste andlige ledare sen Khomeini dog. Nu är det många som blandar ihop Khomeini och Khamenei, men det är olika personer. Khamenei tog över efter Khomeini, och han har varit landets högste ledare sen dess. Det är inte meningen att den högste ledaren ska lägga sig i politik egentligen, men han är känd för att vara ultrakonservativ, och han har också, när han utser olika ämbeten eller verkar för att någon ska väljas till president, som Ibrahim Raisi som valdes till ny president för ett år sedan, eller lite mer än ett år sedan, i juni förra året, efter Rouhani som var en mer reformvänlig president och som hade undertecknat kärnteknikavtalet och så vidare. Då visste alla att det var Ayatollah Khamenei som i hög grad låg bakom att Ibrahim Raisi valdes till president. Och det gör man då, det sägs ju att det är demokratiska val, men detta gör man genom att utesluta olika kandidater som anses olämpliga av olika skäl. Så då fick Iran en ny ultrakonservativ president och styre, vilket anses vara orsaken till att den här sedlighetspolisen Gasht Irshad har fått så stora befogenheter nu på senare tid. För det här har hela tiden gått i vågor. Jag har varit i Iran många gånger när man knappt ser att folk har, eller kvinnor har, en sjal på sig, för den glider ner, och det är stora frisyrer och det är mycket mode. Och många kvinnor som har flätat hår låter flätan liksom trilla ner under sjalen utan att någon har brytt sig om det. Och så har det varit, så var det under många år när Rouhani var president. Då tyckte man att de här stränga reglerna lättades på lite grann. Men nu är de tillbaka, och nu har detta alltså lett till detta enormt tragiska dödsfall. Och det enda som är uppmuntrande naturligtvis är ju att unga kvinnor nu
vågar ge sig ut utan sjal på gatorna, kasta sjalen i en eld eller sitta ute och klippa av sig håret. Det började ganska trevande då, efter att hon hade avlidit i fredags, så började det med protester på sociala medier, med satirteckningar där Ayatollah Khamenei badar i blod. Kvinnor som la ut små videoklipp av sig själva ensamma hemma, där de satt och klippte av sig håret eller brände sin sjal. Men ju längre tid som har gått, desto mer publikt har detta blivit, att man kan se kvinnor som, ja, som de här som tar av sig sjalen ute på gatorna. Igår såg jag ett klipp på en ung kvinna som hade, just som den här, klivit upp på ett biltak, tagit av sig sjalen, och då stormades, då omringades bilen av säkerhetsstyrkor, men då kom ett gäng unga män och försvarade den här kvinnan. Och man har alltså också kunnat se hur kvinnor klipper av sig håret offentligt, och det var en oerhörd filmscen. Jag vet inte om vi har den, jag har inte sett den här ännu, men det är alltså en scen där en ung kvinna har klättrat upp på ett elskåp, och så är det mängder av människor på torget utanför som tittar på och applåderar och jublar när hon klipper av sig sitt hår, och sen börjar de ropa Margbar diktator, som alltså betyder död åt diktatorn. Och där ingriper inga säkerhetsstyrkor, vilket har gjort att många människor har undrat, som jag sa i början, varför de inte har slagit till hårdare. Och det här är en gåta som vi inte har något svar på, men tyvärr kanske kommer att få nu när man har strypt internet. Jag minns hur det var 2019, då kom jag till Iran innan protesterna hade ebbat ut, för jag hade fått ett visum som gällde just då, och då drog de inte in det av någon konstig anledning, utan jag fick komma in i landet medan det fortfarande pågick protester. Men de var så undanskymda, det var såna här där man liksom springer ut på en gata, genomför en protest och sen drar sig undan. Här har vi nu sett hur människor har befunnit sig på ett och samma torg under en lång tid utan att bli bortjagade. Och det gör att många säger att det här är någonting helt annorlunda än det var förra gången. Men när jag kom till Iran då 2019, jag såg inte själv en enda demonstration, och det var ganska svårt att intervjua unga människor som hade deltagit i demonstrationerna. De var rädda och de vågade inte berätta det för en utländsk journalist. Men då fanns det ingen mobiltäckning eller inget mobilt internet i Teheran när jag landade. Ett riktigt elände, och all annan internettrafik var enormt långsam. På mitt hotell så gick det liksom inte att skicka reportage till Sverige från hotellets internet, och var man ute på stan så kunde man inte vara uppkopplad överhuvudtaget. Det här är ju, känns ju väldigt ovant för oss, men alla jag talade med då sa att ja, det har varit som att befinna sig i Nordkorea i 2 veckor utan kommunikation med omvärlden. Den här unge mannen som jag berättade om, som skickade ett sms till mig sent i natt där det står nu har de klippt av internet. Han skickade ett nytt sms precis innan jag steg upp här på scenen där han sa: varför är hela världen så tyst? Tack ska ni ha för att ni lyssnade.